Men hej och välkomna! Nu har man på en citybuss. Men som jag ska faktiskt upp i bergen till denna videon, tror jag inte. Hej. Så vi ses i, fortfarande i Almaty, Kazakstan. Vi ska gå på någon vandring här. Eller jag ska göra halvutsiktat. Vi ser hur det går. Häng med! Nu har jag kommit av bussen! Yay! Jag vet inte vart alla ställde egentligen. Det såg inte ut att vara mycket vandrare. Men ja, vi har ingen aning. Men jag ska ta lite lunch innan. Ja. Grizzly chips. Hot chili. Och en macka. Innan jag börjar vandra. Så vi ser. Fast få som vill. Ja, någon macka här. Så börjar vi på vandring. Se. Hur det går. Det går nog bra. Ja. Ja, nu börjar vi vandringen. Jag tror jag har funderat ut hur vi ska gå nu. Vi ska gå en liten vandring på ungefär 14 kilometer, 1,4 mil. Ska vi passera uppåt. Tror det kommer bli runt kanske 2-3 tusen meter. Så häng med till en hike i Kazakstan utanför staden Almaty. För äntligen natur igen. Pada! Nu har vi gått ungefär en timme och vi har vin över Almaty. Om ni såg min förra video så var jag ju på ett nöjesfält. Det är det närmaste här omkring. Men här är hela Almaty. Det är inte så jättestor stad egentligen. Men det är en liten stad. Men vad säger vi om hiken? Ja, det går bra. Flåset. Bra. Pulsen är igång igen. Han har vilat lite. Ja, vad är det för skog? Björkar har jag sett. Ja, mycket blad. Bladskog skulle jag säga. Just nu här. Men vi får se vart vi hamnar. Bra. Om vi går upp på någon peak eller om vi bara om vi bara nöjer oss och går på stigarna. Ja. Fortsättning följer så sagt. Här i Almaty regionen. Nu har vi gått 3 kilometer sedan vi gick av bussen. Vi gick av bussen här, Bulak, gick vi av bussen. Så vi gått 3 kilometer på, ja, hur långt tillväga har vi gått? Ja, typ ja, lite mer än en timme. Jag har stannat lite, fika lite, äter lite chips, lite kakor. Ja. Ja. Och här borta, där har vi snötäckt berg, långt där borta. Ja, men vi fortsätter. Häng med! La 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 la! Thank you.
kör vi igen. Nu har vi vilat här lite på campingen. Ni ser här. Här är en valley. Kan man campa. Och jag har funderat vart jag ska gå nu. Man kan antingen gå neråt där. Ner mot stan. Eller så kan man gå hitåt. Jag vet inte riktigt vart man hamnar. Eller så kan man gå till något som heter Tree Brothers. Så har man tre toppar. Och då går man ditåt. Så jag tänkte ta mig ditåt. Se vart vi hamnar. Jag vill gå ner så vi hamnar på en skidanläggning och en hockeyrink faktiskt. Vill jag avsluta dagen på. Så det är ju mer ditåt. Vi får se hur det går. Häng med. Igen. Ja, då har jag fyllt på lite dricksvatten och se hur väl det funkar för min kropp. Ah, det smakar väldigt gott. Smakar du? Ja, vatten. Ah, det behöver man. Det är varmt ut så man sättas ganska rejält. Nu är frågan. Ska jag fortsätta upp hit? Eller ska jag gå ditåt? 2,5 kilometer. Ja. Eller ska gå 1,5 kilometer. Fattar inte riktigt. Det är väl olika trailer för olika. Klart det är olika vandringar. Men de här är ju 1 kilometer längre än dem. Jag tror jag går ditåt. Jag får vara lagom. Men skål för vattnet och se hur jag mår imorgon. Det är faktiskt sista dagen i Kazakstan. Vad händer härnäst? Det får vi väl se. Som sagt, Kazakstan, Asien. Vi har varit väldigt mycket i Asien, om ni har sett mina tidigare videos här. Kanske ska avsluta Asien snart. Men var ska jag avsluta? Det kan ni kommentera och gissa vart jag kommer avsluta min Asienresa. Är det Kazakstan som är den sista Asien-destinationen? Vem vet? Men skål! Och önskar mig lycka till med vattnet! Yay! Ja, nu uppe på The Tree Brothers. Jag antar att det är de här stenarna som de menar. Så nu blir det lunch igen. Så vi käkar en macka och dricka vatten. Och sen får vi se vad vi tar vägen härnäst. Jag vill ju försöka ta mig ner också. Innan mörkret faller. Klockan är 3:30 ungefär. 15:30 menar jag. Så det blir mörkt vid 8, så jag har ganska god tid på mig. Men det var bra. Det var härligt. Vilken vy över stan. Och jag ska visa lite mer där uppe så tror man ser lite mer snötäckta berg. Men nu blir det mat. Ja, eller mat, macka och chips. Jag vet inte hur mycket mat det är, men någon näring är det i alla fall. Ja, så här har jag kommit. Jag har inte kommit till piken än.
Och det kommer jag inte göra i denna video. Kommer jag nog aldrig göra det i hela mitt liv. Så jag kommer vända ner nu. Nu är klockan 4. Ja, nästan 4:20. Och för att komma tillbaka innan det blir mörkt behöver jag gå ner nu. Men det blir vackrare ju där man kommer, som det alltid är. Men det är väldigt så här dimmigt. Staden är där nere. Jag skulle vilja gått dit som mitt finger pekar. Egentligen skulle jag vilja gjort någon sån, men det ville sig inte denna gången. Men om ni är här i Almaty så finns mycket vandringar runt stan. Men det, har man vandrat så på andra ställen, det är ju, ja, det är väldigt fint. Väldigt fint där. Men man kan göra sådana här vandringar lite överallt i världen, kan man ju tycka. Men har ni tid över i Almaty, varför inte ta en dag vandring? Men nu drar vi ner igen. Får väl öka takta lite. Det går ju lite fortare att gå ner för, som sagt. Ja, nu är vi tillbaka här vid den här campingplatsen som vi var med tidigare idag. Och det är 4 timmar senare. Jag tror klockan var 2 när jag var här och vilade lite. Så det tar, ja, fram och tillbaka upp den här piken. Det tar ungefär, det var mer än 4 timmar fram och tillbaka, för jag gick aldrig ända upp. Nu ska vi försöka ta oss ner till stan, tänkte vi. Ta oss tillbaka till Almaty. Hatten av och önska mig lycka till. Här är det väldigt många som kämpar mest. Det känns som att det är väldigt många unga människor som är här och har det kul. Kommer och går upp hit en dag. Övernattar. Och bara lever, har det gött. Njuter av att vara ung. Bara att vara ung. Men ja, vi får se hur vi går tillbaka, om vi går samma väg tillbaka eller om vi hittar en annan möjlighet. Det är ju frågan. Ja, jag valde samma väg ner som upp. Jag funderar på, jag kanske ska se den här hockeyarenan. Och då är det närmast att ta samma väg ner. Ja, men sen har jag lite, men jag får en känsla av midsommar när jag är här. Så här, folk går upp på en äng, egentligen en stor äng, med campingstolar. Det enda som saknas är nog alkohol, det är inte mycket alkohol, så inte mycket alkohol alls. Men det är så här, annars är det så här midsommarfeeling där uppe. Det är bara, det fall midsommar som jag minns det, när jag... När jag firar midsommar förr i tiden. Jag har inte gjort det på några år nu, tjej. Men... Nej, jag har inte gjort. Nej, det var länge sedan jag firade midsommar. Så nästa år, vet ni, tror bara bjuder mig på en midsommarfest. Ja. Men nu fortsätter vi neråt. Nog om midsommar. Den är ju redan passerat för länge sedan. Men nästa år finns det midsommar igen. Jag ska fira midsommar här. I Kazakstan, Almaty. Ja, varför inte? Varför inte?
det blev ingen hockeyarena, det blev hummus och med mat där. Ja. Sista dagen i Kazakstan. Sista Tradasen. Imorgon börjar vi, åker vi vidare någonstans. Här i världen. I nästa video alltså. Vart det blir. Det vet man aldrig. Ni kan ha listat ut det kanske. Det kan ni gärna kommentera vart jag kommer åka härnäst. Men till nästa gång så får ni ha det bra. Och simma lugnt. Ska ta lite mangolemonad här också. Skål. Thank you.